Men hur tycker du att det gick i lördags då? Jag tyckte det var helt okej faktiskt. I alla fall om man säger för det var första gången. Ja, vadå, är du inte nöjd? Jo, i stort är jag nöjd, men jag tycker det finns saker som vi kan göra mycket bättre. Som vadå tycker du? Alltså, man kan ju säga så här. Varje människa är ju som ett universum av olika erfarenheter. Och vi måste plocka fram det innersta av oss själva för att liksom bli tydligare. Och lyckas vi med det, då kommer det bli riktigt, riktigt bra. Vadå, vilka är vi då? Jag är hjälten. Och du är tjejen. Förstår du? Det blir så konstigt. Lyssna, jag ska förklara. Hej Marie. Hej Ricky. Ska vi ha lite skoj? Okej, Ricky. Let's go party. Yeah. Jag ska rocka med min docka. Jag är en blond, din vår tjej, som ej kan säga nej. Ser vi här, du är så där, lilla dockan. You're my doll, rock and roll. Om jag har någon som dig, en snygg tjej bredvid mig, blir jag stjärna. Jag ska rocka med min docka. Ricky, jag älskar att vara din docka. Jag är vad du vill. Och då är det så du ser på mig? Ja, du är som ett litet bihang, ett litet kuttersmycke som är jättebra att ha bredvid sig. Och jag är mer tuff, lite hårdare style. Så om vi kunde få fram de rollerna lite mer, då är vi hemma. Du är helt sjuk i huvudet, Rickard. Vad söt du är när du är arg. Du har inte sett mig arg. Hur ser min lilla sockerpulla ut när hon är arg då? Vill du verkligen veta det? Får jag höra en gång till att jag är söt och fin? Får du smaka på fisken från en mil 18? På dagen är jag gullig och en söt och fin. På natten är jag ute och super som en svin. Mixen jag i basen är den jävla nätten. Går ner på knä och slickar mina fötter. Vad vill du göra Marie? Slå ner en sur. Vad vill du göra Marie? Alltså, jag tycker att vi var jättebra förra lördagen. Jag tycker vi fortsätter på den stilen faktiskt, om det är okej för dig. Då säger vi så, Ricky. Herregud Marie, fett megaskjut. Slå små barn.